Olympia och anfall för dagen helbitklädda gästerna Brommapojkarna. Och det ska bli en lyckosam matchöppning i ett Helsingborgs huvud fram till Petrovic. Och där är Pablo Pinones Arce. Får en liten lätt touch på bollen, men det räcker ju för att BP ska ta ledningen. 0-1 Helsingborg, Brommapojkarna i den 13:e matchminuten. Pablo Pinones Arces första mål för BP.